Då gör vi en kalibrering av kompassen och det gäller flight control 0,84 och navig control 0,24. Och vi gör den på följande sätt. Sändare på. Mikrokopter på. Vänster spak upp. Höger spak ner. Vänster. Vänster spak. Aktivera kalibreringen. Och då är det viktigt att apparaten står i nord-sydlig riktning. Och vi hör på summen att den låter. Den bipar. Och när vi har gjort, när den tystnar, så vet man att den har hittat sin position. Och vi gör det på nick först. Vänder över för att göra det i rollaxeln. Och samma där. När bipen tystnar har kompassen hittat sin riktning. De två axlarna är klara och vi ska spara dem. Höger spak ner, hör tre bip. För att aktivera Z-axelns kalibrering, höger spak ner. Och man hör fyra bip. Och sedan så börjar den summorna bipa igen. Och vi kör på samma sätt. Tills det tystnar. Och spara detta genom att dra spaken ner. Och kalibreringen är färdig.